Äkta epa. Det här är kul. Taksänk med, va? Ja, det är alltså, det. Ni taksänkte den i Finland alltså. Ja, vi körde bilen lite. Jag var tvungen att få ihop den där. Jag har inte fått höra liksom vem du är och allting började. Tyckte det var kul det? Ja, men det är rätt kul faktiskt. Hallå, eller? Kolla, ni ser knappt mig. Jag är så långt borta. Jag har hamnat här precis vid kanalen. Jag vet om att det var jättelänge sedan vi la upp en film nu. Men jag har haft så jävla mycket att göra med min andra del av företaget. Jag säljer ju sådana här små leksaksbilar. Men det är inte det vi ska prata om idag. Däremot vill ni ha leksaksbilar så gå in och kolla. Idag ska vi ju här någonstans ute på bygderna. Så ska vi träffa en som han håller på att borra med äldre bilar. Gör mycket plåtarbete och sånt här. Han är ganska välkänd här i trakterna. Quintus heter han. En grej innan vi ska dit. Det är att gå in och prenumerera. För nu är vi 100 stycken kvar till 10 000 prenumeranter. Men jag tänkte nu ska vi försöka se vad vi ska. För det är långt ut på bygderna någonstans. Jag vet inte, vi kan inte de här trakterna riktigt. Så vi får se om vi hittar till Quintus. Jag vet inte var vi ska någonstans. Fan, kolla här. Tjena. Tjena. Fan, är det här? Är det hit vi ska? Eller det, ja, vi ska en bit bort. Vi ska en bit bort. Här, så ja, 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 ja. Perfekt timing. Ja. Men då hänger vi med dig då? Jajamän. Ja, då kör vi. Har vi hamnat rätt nu då? Jajamän, nu har vi hamnat rätt. Det känns som att vi är i rätt miljö nu. Ja, ja. Gamla jänkare. Ja, det här allting händer. Här händer det grejer. Du sa ju det att allting händer verkligen här. Jajamän. Du lackar och hela köret här också. Ja, alltihop. Det är ändå imponerande. Det är så dyrt. Ja, jo, det är det. Det, är nog, det har vi nog märkt av allihopa, tror jag. Ja. Det är därför fler och fler lägger av med, för det kostar mycket. Sånt ja, där, tyvärr. Denna hobbyn, eller samma hobby, men de här typen av bilarna som du håller på med, det är nästan snäppet dyrare med till och med. Ja, det är dyrt. Man har ju sett såna här bilar som ser helt fallfärdiga ut, som de ska ha 200 000. Ja, exakt. Vad säger du om det då? Ja, det är lite tråkigt, men jag tror det kommer ändra sig nu. Framöver. Mm. Det håller ju på tyvärr att dö ut. Ja, det är det. Men är det sådana här priser i USA också? Eller är det bara vi svenskar som... Ja, så det är väl ganska dyrt i USA också. Men det är väl något billigare. Mm. Ska vi gå runt och kolla lite vad du har här då? Vi kan kika. Det är ju faktiskt lite folk som har varit här och filmat oss där inne. Ja. Både DriveZone och motorna har varit här. Så jag tänker att vi ska inte göra någon repris på deras Nej, det är ju jättetråkigt. Vi får försöka hitta på lite nya grejer. Vi hittar på lite nya grejer. För den här har vi inte sett så mycket om. Nej. Här har vi en gammal hedlig duett. Ja, en äkta epa. Det här är ju coolt. Taksänkt med, va? Ja, det är det. Taksänkt och så har vi bytt till Volvo PV takplåt. Okej. För duetten har liksom som en extra kant, en extra bula. Ja, just det, den har en bula där, ja. Mm. Så PV:s tak, det blir lite lägre. Ja, ja. Det är ju designen vi jobbar på här. Ja. Och ni har ramat upp här inne. Liksom, ja. Är det för att stadga upp nu under tiden som man bygger om? Som man taksänker och hela golvet var ju slut, så det har vi kopplat ur. Okej. Och samtidigt så höjde vi upp det, så den blir sänkt över ramen. Ah, ja, ja. Liksom så karossen hamnar ner. Just det, så då får man den lägre liksom utan att behöva lägga den på backen. Precis. Vad är det här för hud då? Det här kallas L88 skop. Det är väl egentligen från Corvette. Ja, det är det. Mm. Man skulle ha 80-talet. Ja. Det ska ju bli lite 80-tals... Det är ju dubbelt stuk, ja. Så det blir ju såklart flake och så på den här också. Ja, men det är såklart. Vad är planerna övrigt då? Vad ska det vara under huven eller lite så? Ja, det kommer bli original. Det blir det. Ja, B20. Dubbla S och lite sådär då. Mm. Bara för att farsgubben ska ju behålla den här sen när den är klar. Mm. Så då kan vi lika gärna kosta på. Riktigt kul. Sådär. Vad blir det för färg och sånt? Den kommer bli samma som Hulken. Gröna. Ja, det blir det. Ja, jag har sån färg kvar då, Flake. Ja, så ja. Mm. Kan man lika gärna använda upp det. Det kommer den synas då i alla fall. Ja. Mm. Och så det kanske blir lite flammor och sådär också. Mm. Vad säger lillebrorsan om denna då? För det var den du bygger till honom. Ja, det är lika som hade. Ja, det är 2 år kvar tills han blir 15. Så jag hjälper honom då. Är han med och bygger och tycker det är lite kul själv också? Ja, att hålla på, eller? Det tycker han. Mm. Och så är det lite flak här bak med. Ja. Och lite egenbyggda skärmar bak och sånt. Men ska de se ut ungefär så här eller kommer det vara någon annan? Ja, de kommer se ut så här. Och så kommer vi svetsa fast rundprofil här. Så det blir lite stadga. Ja, just det. Men det, vi har kortat hytten och den var nog ungefär här borta förut. Jaha. Den var jättelång. Okay. Så och så har vi kapat den bakdörren och satt en sidodörr.
Ja. Så man slipper spacklet i mitten. Ja, det är smart. Och då kommer man kunna viva ner och upp den här bakrutan sen. Mm. Fan vad häftigt. Och vad blir det för baklampor lite så då? Vi kommer nog använda Pontiac 50. Det är runda med en kromring runt. Ja, okej. Okay. Mm. Och så blir det en tank här på flaket och avgasrören upp på sidan som det, som det ska vara. Liksom. Ja, det är kul. Ja. Skitballt. Ja. Den här får vi nästan följa lite. Ja. Efterhand som det händer lite. För ja, vi har ju ganska nära hit. Ja, precis. Så det får vi ju faktiskt kommentera om ni vill ha en liten serie på den här duetten. Ja. Kan vara kul. Ja, det skulle vara kul. Faktiskt. Det har varit jättekul. Kanske ungdomarna blir mer intresserade. Ja, det är det jag tänker med. Man vill ju få in de här nya, lite yngre. Så att det inte bara är V71 som alla kör. Nej, det är tråkigt. Det är tråkigt. Man vill ju ha lite sådana här balla grejer. Det finns ju andra grejer liksom. Sen det här är liksom, det är ju hur lätt som helst att skruva med sådana här. Ja, kan inte just detta du gör här nu. Ja, om vi tänker på motor. Ja, så sett, ja. Ja, man absolut. Kan ju liksom hoppa in och byta oljefilter. Ja, precis. Det blir lite svårare på en V70. Ja, det är ju det. Det är ju det. Då måste man nästan ha lift och grejer med. Ja, lite mer lätt meckat. Ja, den här får vi inte missa. Vi tar den här först. Kolla taket på denna. Det här gillar man ju. Flakat lila tak. Det är ju skitballt ju. Allt som glittrar är guld, eller vad säger man? Helt rätt. Sånt här skulle jag haft på minin med. Jag har lite flik, men inte så här mycket. Jag har ju flik på vingen på minin. Det är bara att du kör in den här så. Är det det? Jag lämnar den här så får du göra vad du vill med den. Ja. Och så sådana här riktiga kaptenstolar heter de här, va? Ja. Som man vänder ut när man hoppar in. Ja, det är det. Mm. Det är inte inkopplat för tillfället. Okay. När jag köpte bilen så var inredningen urplockad. Mm. Och det är fan svårt att veta hur alla vajrar och allt ska sitta. Ja, det kan jag tänka mig. Det är när man öppnar dörren så ska det liksom vrida sig ut. Det går automatiskt alltså. Ja. Tänk vad de var före sin tid ändå. Alltså, ja, det verkligen. Finns ju inte på någon bil idag. Nej. Det är sjukt ändå. Det är kul. Vad är detta för bil då? För att ni får ju ha överseende med att det här är inte, jag kan inte såna här bilar. Jag tycker det är skitballt, men vi måste ju få med lite sånt här på kanalen också. Ja, därför har vi ju Kvintus här, för att han kan ju berätta allt. Ja, det är Chrysler från 1960, mm. Saratoga. Ja, det fanns många modeller. Mm. Och Saratogan, den var väl lite lyxigare. Okej. Okay. Jag tycker det är 60, de har de snyggaste fenorna och bakljusen, det är liksom... Fenor är ju ballt alltså. Det är ju riktigt kul. Det var ju sånt här man gillade när man var liten grabb. Ja. Mycket fenor och mycket spetsiga baklampor och mycket krom. Det är ju kul det. Jag vet inte, jag har aldrig själv liksom ägt den, men det är kul att kolla på. Ja. Det är det. Men det är lite för stora bilar för min smak. Ja, men väldigt stora. Denna är ju 3 stycken Lupo ungefär. Ja, exakt. Så det är några storlekar större. Lite jobbigare att fickparkera med. Ja. Mm. Det finns styrning i alla fall. Ja, det är ju tur. Annars hade det blivit jobbigt. Men vad är planen med denna då? Ja, vi ska inte säga för mycket, men taket ska väl åka ner ett par tum i alla fall. Du ska göra det alltså? Ja. Det är ju förvånande. Det blir efter att skevan vi ska kolla på sen är färdig då. Mm. Så den här ska jag åka i så länge. Jag har precis fått den besiktad. Men en besiktad? Ja, den ska fortfarande besiktas. Ja, jag eller har du besiktar den för att du... För den är inte besiktningskrav på egentligen. Den är intagen från USA för några år sedan. Ja, okay. Så den var bara regbesiktad när jag köpte den. Ja. Så det behövde göras en sista besiktning. Ja. Sen kommer du inte behöva besikta mer. Nej, så det är klart nu. Det är ju med en fördel när man ska hålla på och bygga. Ja, det är det. Men sen, jag har lite planer på om jag kanske skulle höja fenorna lite. Okej. Okay. Typ en bit bara. Att du ska behålla, alltså där de sitter, behålla linjen, men att du höjer upp dem lite. Jag höjer upp dem lite, så de blir... Det blir lite det kan ju se lite maxat ut. Det blir nästan lite Batmobile-stukt. Ja, den gamla Batmobilen. Här, vad har han gjort? Ja, exakt. Man kan inte riktigt lägga liksom fingret på vad du har gjort. Sånt är kul, sådana detaljer. Som ändå, det är ändå mycket jobb på det. Ja, det är. Men man kan inte riktigt se. Liksom. Sånt är häftigt. Men det får inte heller bli för mycket. Nej. Men taksänka är liksom, det är spikat redan. Ja, det måste man göra. Det. Ni som har sett Kvintus bilar och följt honom, ni vet ju att taksänka är liksom, det är din grej. Det är det jag gör. Det är tur att någon gör det fortfarande, för att det är inte så många som sysslar med sånt här länge. Nej, jag tänker att vi ska snacka lite mer om det sen. Ja, men vi kollar lite bilar först. Vi ska se här, hur ser den här ut i fronten då? Ja, just det, den har inte de stående lamporna. Är det inte någon Chrysler som har
stående lampor så. Jo, exakt. Snea åt det här hållet. Ja, exakt. Det var det kanske 300 man eller något sånt. Det är nästa årsmodell 61. Ja, det är det. Ja. Och då är den här grillen vänd åt andra hållet. Okej. Så då följer lyserna liksom. Ja, de följer vinklarna där. Ja. Ja. Mm. Då hade jag ju lite koll i alla fall. Ja, det har Ja, de är balla. Och här sitter det ju en 383. Oj, oj, oj. Big Block. Vad står det? De kallas Golden Lion. Golden Lion. Men du ska behålla den här med utan, eller? Ja. Mm. Renovera och sånt, eller? Ja, det ska jag göra. Ja. Vad lämnar en sån här i hästar? Mm, ja, vad står det? 300... Det är så passande. Ja, 330 kanske det står. Okej. Ja, men det märks ju inte. Nej, det är mest vred. Det, lite det, i början. Det är trötta 300 hästar. Men det är lite botten i alla fall. Ja, men det är det. Ja. Och ingen inte slänga på någon kompressor eller något sånt? Häftigt. Nej. Nej. Nej, det går väl, men... Det är lite fel stök där. Ja, det är det kan. Ja, men det är spännande. Du har en del att göra på den här. Ja, det finns att göra. Den ska vara klar till sommaren, eller? Ja, det är han ju. Det går ju att åka med den faktiskt. Han är så besiktad sett. Och så. Ja. Så det är väl den här jag tar till Vadstena i sommar. Ja, men det tycker jag. Får vi kolla ut genom fönstret. För att vi har ju träffen rakt utanför fönstret. Ja, ni bor så nu. Ja. Ska vi gå vidare nu då? För det är det här. Det är det här man vill kolla på. Det här är ju faktiskt riktigt coolt. Det jag älskar med denna, det är att det är så mycket detaljer överallt. Det är riktigt häftigt alltså. Det här får du berätta, vad är detta för något? Det är Cheva 49. Mm. Deluxe. Vad det nu betyder, jag vet inte. Det var väl säkert någon extra utrustning eller någonting. Ja, den är ju taksänkt. Ja. Och sektionerad. Mm. Och sen så är det ju ombyggt fyrlink bak med... luftfjädring och så. Mm. Men den var liksom lite customiserad redan när du köpte den. Ja, den var ju färdig om man ska säga. Den var ju lackad i den här fina färgen. Mm. Så det kändes ju lite när vi satte kapen i den där i Finland. Vad sa du? Ni taksänkte den i Finland alltså? Ja, vi åkte dit. Jag körde bilen dit så jag var tvungen att få ihop den där i Finland. Det var en mässa på 2 dagar då. Okej. Så vi körde igång där. Och då var ju gubben Winfield med och såga. Mm. Och han visste ju exakt hur det skulle sågas. Då han hade ju, bara det året hade han taksänkt 17 bilar. Oj. Jäklar. Och då var han 92 år. Oh shit, han är så gammal alltså. Ja, han är väl 97 idag. Det är sjukt. Det är verkligen en liksom era som håller på att dö ut lite. Ja, tyvärr. Det är tråkigt är det. Vi får hoppas att det blir folk som blir lite sugna nu. Ja, men jag tycker det. Alltså man blir ju, jag blir själv lite sugen. Men jag har liksom inte kunskapen och jag har inte ekonomin heller till att köpa någon sånt här slagskepp. Men det är ju coolt. Det är då man får börja på en gammal PV. Ja, det är det. Men jag är ju sån här, jag vill se resultat snabbt. Jag tror det är där jag fallerar. Ja. Det kommer inte funka för mig. Jag är lite för rastlös liksom. Ja. Jag har inte tiden att gå och vänta 2 år innan man kan ut och köra med grejerna. Men det är skitkult, det är det ju. Jag tänker vi fäller in lite filmer eller lite klipp på insidan av den här bilen med så att ni får se. För det är väldigt mycket coola detaljer på den här. Ja, det går ju som en, liksom, en, vad ska man kalla det? Typ en bräda liksom, i mitten av hela bilen. Ja, en mittkonsol. Mm. Ja, en stor jävla mittkonsol. Som på en modern bil. Ja, det är ju det. Lite som, typ, är det inte... BMW 7-serien och sånt som har något liknande, va? Jävla häftigt. Och vad är planerna med denna nu då? Alltså, när ska den vara klar och liksom, hur vill du att den ska se ut när du känner dig färdig? Ja, när den är klar med den då kommer den ju vara kanonfin, hoppas jag. Mm. Men det kommer dröja några år. Mm. Så nu, just nu ska jag bara få ordning på allt så jag kan åka i den till sommaren, tänkte jag. Mm. Och se så allt funkar som jag har byggt om och rutor och sådär. Och sen får man väl riva ner bilen igen och börja om en gång till. Slipa den plåtren och sådär, för det är en del spackel på den just nu. Och det vill jag inte ha. Så lite spackel som möjligt. Ja, det är ju en bit kvar. Men jag tror det du säger där med att du vill ändå få den så att du kan köra i sommar. Jag tror det är nog en ganska viktig grej. Ja. Att man liksom får känna att man får köra lite med. Ja, det är det vet jag själv med minikopen till exempel. Den har ju stått alldeles för länge. Sen var jag ute och körde förra sommaren. Men jag tror många tappar det.
Ja, det är lätt att man tröttnar. Ja, där står ju garaget för mycket liksom. Och står det för länge så tänker man ju, jaha, går den ens att köra? Ja. Och sen så när man väl har byggt färdigt så bara, fan, jag missade detta. Ja, får börja så börjar om igen. Alltså det är nog faktiskt en smart grej, tror jag. Ja, så vi får se. Jag ska försöka jobba på nu så jag kanske ska ha med den till Elmia om jag... Ja, du ska det som ett projekt då, ja, eller? Mm. Jag hoppas på det i alla fall. Mm. Du får flöta med Hasse och Padde så att ja, de precis. Får vinna. Jag har inte visat upp den efter jag taksänkte den då. Nej, okej. Okay. Det är väl på tiden kanske. Ni ser ju här. Alltså kolla de här detaljerna. Det är liksom ett takskop i taket. Det är så mycket coola grejer. Och sen där har ni brädan i mitten där bakljusen kommer ut. Nej, det är skitcoolt det här. Och så ligger den på backen här bak. Det är så det ska vara. Och så såna här fina inramningar av baklamporna med och grejer. Ja, det är riktigt häftigt här. Ja. Vi får se lite. Det är en del kvar men det är på gång i alla fall. Vi får ut och lägga ströget med den här i sommar då. Ja, det är klart. Det måste vi göra. Och så som jag sa innan, du får ju slänga in titanplattor här bak. Ja, det bara sänka ner den och slänga gnistorna du kör. Ja, det är fränt. Ja, det är skitkul till. Ja, vad säger du då? Ska vi sätta dig i heta stolen lite? Ja, det får vi göra. För någonting som vi inte har fått höra så mycket, det är ju faktiskt lite mer om dig. Ja. Hur allting började och lite så. Det kör så vi. Tänker vi fälla upp lite stolar och så kör vi. Jajamän. Ja, då har vi gått och kollat lite bilar. Jajamän. Men jag tänker att nu får vi sätta dig i heta stolen. Aha. Bara fråga på. Ja, för det har vi faktiskt inte fått höra så mycket. Nej. Vi har inte fått höra liksom vem du är. Nej. Hur allting började. Det kan man undra. Ja, det kan man undra. Jag tänker att vi ska ta reda på det idag. Men vad säger du då? Hur började allting? Har du alltid liksom hållit på med eller liksom gillat äldre bilar? Ja, men det börjar ju, som du säger, med Hot Wheels och så här, små bilar. Ja, ni ser. Man gick och grävde liksom och skulle hitta de coola bilarna. Mm. Och så var det modellbilar man byggde i lite större skala så här, plast. Så man taksänkte och grejer. Ja, du höll på. Alltså, du gjorde så pass mycket ändå. Ja, det gjorde man. Jävlar, vad häftigt. Såg jag sönder. Det var ju mycket som vart skrot. Det är ju som jag har tänkt jättelänge på att göra så här custom Hot Wheels, men jag har inte haft tiden till det. Ja, men det tycker jag du ska göra. Ja, jag funderar på att göra det. Det är fränt. Ja, det är kul till. Så det är så det började alltså? Ja, det började så. Och sen växte man ju upp och det var dags för A-traktor. Mm. Eller äkta epa. Och då farsan hade berättat liksom när han var ung och... på 80-talet och sa liksom folk taksänkte och sektionerade och man ville ju också göra så då började man hade ju inte en aning man bara ritade upp och såga och började svetsa ihop. Ja, det fanns knappt YouTube då va? Alltså det var inte så vanligt på den tiden. Nej, det var dåligt med det då. Idag kan man hitta allting på YouTube i princip. Så där. Ja, svetsa ihop och det blev ju en del spackel och så man lär sig liksom. Ja, jo, det är ju man måste ju börja någonstans så är det. Bara sätta igång. Ja. Men du hade liksom inte din fasta antal på så mycket med sånt här och så? Han lärde mig lite att svetsa och så, men inte mer. Nej. Så, men det räckte. Mm. Ja, det är coolt ändå. Jag trodde ändå att liksom, det har gått liksom generationer lite. Oh, nej, det har det inte gjort. Vad var första bilen då? Var det PV då eller? Ja, efter epan, det var en duett, så köpte jag en PV och började sänka tak och förlänga bakskärmar och sådär. Mm. Så det var så det började. Men har du haft någon som liksom har visat dig hur du ska göra? Eller du har kollat lite på några filmer? Man har ju alltid funderat. Ja. Så man taksänkte ju bilderna i Paint på datorn. liksom. Ja. Det var ju så man ritade upp. Och det var ju så det började. Ja. Ja, det är fan imponerande alltså. Ja. Det är kul. Sen var det bara att köra med vinkelslip på Tigerson. Ja. Tror du det är så alla har börjat? Alltså, jag tänker äldre generationen. Det måste det ju vara. För någon måste ju ha börjat. Liksom, ja, men man kan ju göra så här. Ja. Och så blir det ju så här. Precis. Ja. Ja, men du har liksom lärt dig efterhand. Ja, och plåt, det kan man ju svetsa ihop. Ja. Jo, det krävs ju att man ska kunna svetsa. Det är inte som en träbit om man sågat i den. Då är det svårt att få ihop den igen. Ja, jo. Det är som vi snackade om lite innan. Att plåt är nästan lite mer lättarbetat än man jämför med plast och grejer. Ja, det är ett jävla meck med plast. Ja, plast är inget roligt. Nej, det här är ju faktiskt... Man får lite ändå så här, man blir lite sugen ändå på att testa faktiskt. Ja. Det ser roligt ut. Lite klippa klistra liksom lite. Så. När började du? Du började bygga och grejer redan när du hade duetten då?
Ja, det, jag var 14 när jag köpte den. Okej. Okay. Mm. Det var ju en A-traktor och den var taksänkt så det blev bara sektionering på den. Mm. Men det tog ju år så jag hann ju bara åka ett halvår sedan. När jag var 17 och ett halvt. Det är byggandet som är det roliga. Ja, det, du tycker det? Ja. Ja. Jag är lite så, jag vill inte köra med grejen. Ja. Det är det. Man vill ju liksom dit så att man kan utköra. Ja, ja det är väl kul det, en stund. Men sen, då har ju folk liksom sett bilen, då är det ju klart. Jo, måste man ju komma med något nytt. Ja. Ja, nu har du ju sålt den gröna ju. Så ja. Du är detta den nya nu då. Ja. Och sen har du kommande projekt där. Ja, precis. Ja. Du har ju att göra hela tiden i alla fall. Det har jag. Ja. Och sen det finns planer framöver också. Så. Ja. Men du har alltid varit bilintresserad som du var liten grabb liksom. Ja, det har man ju varit. Mm. Custom-jänkare. Mm. Men samtidigt, det var ju liksom när Fast and Furious och de här filmerna kom. Det, ja, just det. Det tyckte man ju också var så häftigt. Men du har aldrig liksom fastnat på det eller liksom haft någon sån variant av bil liksom? Nej, det har jag inte haft. Lite Volvo så, men det har väl alla haft. Mm. Men du ändå, du kan gå och kolla på en japansk bil på någon bilträff och ändå ja, det är klart. Liksom uppskattar det så. Eller? Absolut, ja. Alltså, jag gillar massor. Men det är det som är kul. Bara, det är inte bara jänkare. Nej, liksom. Men det är det man vill ha. För jag tänker mycket, alltså, mycket äldre folk som håller på med liksom lite custom och lite äldre bilar. Många av dem är väldigt bara insnurrade på den stilen av bil. Ja, och kan det inte behöver riktigt man inte vara. Nej, det tycker inte jag heller. Det, man ska uppskatta det mesta liksom. Ja. Alla har ju samma intresse i grund och botten ändå. Ja, så är det ju. Mm. Men vad är drömbil och lite sånt då? Om du hade fått välja en bil som du skulle vilja liksom sätta din touch på? Åh, det finns så mycket, men jag har ju sug efter en Cadillac 59, en flättopp. Mm. Mm. Det har jag ett tak här borta till. Så. Ja, du har ett tak? Ja, jag har ett tak så bilen fattas. Ja, du köper så. Grejerna först och sen kommer bilen sen. Samla på sig medan det finns. Ja, jo, så är det ju. Men hur känns det då? Liksom ändå, du håller ändå på med en utdyende liksom, hobby eller generation av bilar. Ja, tyvärr. Men någon måste göra det. Ja. Så. Ja. Jag tycker det är roligt. Taksänka bilar, det är det bästa som finns. Det är det bästa som finns. Ja, få till nya former. Och, som rullar ut i garaget och kollar på håll. Liksom, och man ser flytet i linjerna. Mm. Då mår man gött. Det mår man gött. Ja, ja. Ja, där ser man. Men vad säger du om till folk som kanske vill testa på och börja med lite sånt här då? Var börjar man och vad ska man tänka på? Ja, det kanske är dumt att börja på en sån här bil. Så det är bra med typ Amazon eller en PV, de är inte så jättedyra. Nej. Det finns delar och så. Mm. Därför jag har kört lite på såna i början nu. Mm. Får man börja på då. De riktiga bilarna sen, eller vad man ska säga. Mm. Men det är fränt med en custom PV också, eller Amazon? Ja, det är skitkult. Hulken var ju dyrball. Ja, den var fränt. Jag gillar den. Den var riktigt kul. Men den rullar fortfarande i Östergötland. Ja, ja, bara några mil bort, tror jag. Mm. Får hoppas att han hinner besikta den och så. Mm. Han som har köpt den. Spännande. Nu får vi se den ute i sommar, kan du? Ja, får hoppas på det. Ja, ja. Nej, men som vi snackade om det här med att det är lite utdyende generationer, det här. Hur tror du att det kommer se ut om man kollar 10-20 år framåt med den här hobbyn och liksom många av dem som kan den här tekniken är ju liksom, de börjar bli gamla nu. Ja, men det är som du kommer att filma här liksom, visa upp att man kan liksom fortfarande taksänka och så här. Det är inte omöjligt. Nej, absolut inte. Så det är väl det, visa upp. Mm. Så det är roligt att ni är här. Mm. Men känner du fler som är liksom i din ålder som håller på med liknande grejer? Ja, det finns några stycken här runt omkring. Så helt dött är det ju inte. Nej. Då ligger det på era axlar då alltså. Ja, det och gör föra det här vidare. Så det är bara rulla in bilar och shoppa. Sänka taket. Ja, ni vet vad ni ska göra då alltså. Så det är bara där man kontaktar och sen bara här. Man ställer sig på kö här ute. Ja, men du är öppen för det. Alltså, om du tar emot liksom kundjobb och så. Ja, jag har några som är... Ja, du intresserad och vill ha hjälp så. Det är fan, inte fick jag ju det. Ja, det är bara att köpa en komma in med någon, jag tänker ju någon modern bil som vi taksänker. Ja. Det hade fan varit ballt. Ta det är inte så många något. Som gör det. Nej. Jag har ju faktiskt en idé som jag skulle vilja göra verklighet av. Antingen en Mini eller en Lupo, fast man bygger pickup. Ja. Det hade varit jävligt ballt. Det är inte omöjligt. Nej, det hade faktiskt varit skitkul.
Jag har ju en billig Lupus stående hemma. Det var synd att du inte tog med den. Ja, jag skulle hade ställt vi, den. Hade vi kunnat gjort det live nu? Nej, för fan. Vi skulle kunna köra med den till jobbet sen. Ja, det går. Det hinner man få ihop. Du säger det alltså? Jajamän. Ja, okej, okej. Mm. Då har börjar vi redan snurra i skallen, vet du, vart man skulle såga. Och... Ja, du har redan ja. Allting höjt, ja. Men man behöver inte regga om eller något sånt sen. Jo, det blir ju utan baksätet. Det måste man göra. Ja, man måste. Men det blir lite lastbil bara då ju. Ja. Det hade fan varit riktigt coolt alltså. Och så skulle man slänga in en lite roligare motor. Gjort ett riktigt SFR-bygge. Slänga in en Honda VTEC-motor eller någonting. Det hade varit kul. Ja, vi får kanske spåna på detta. Ja, det är perfekt att vi ska köra lite engelsk hjul. Ja. Ja, just det. Ja. Ja, vi ska inte prata för mycket om det, för då får jag för mycket idéer. Det är så, jag får alla visioner i huvudet, men sen så är det jobbigt när man inte kan göra det till verklighet själv. Då får man liksom vända sig till någon som dig och liksom, här, jag har de här idéerna och så får du göra det. Det är likadant för mig, jag ser bilen framför mig redan. Ja, du gör det. Ja, det här kan ju sluta riktigt, antingen bra eller dåligt, det får vi se hur det blir. Ja, ni får kommentera vad ni tycker. Ska vi göra en pick-up av en Lupo eller en Mini? Det hade varit ett dyrbalt ju. Ja, vi spånar vidare på det. Men du har inte, alltså är din plan att liksom jobba med det här? Eller skulle du vilja göra det? Ja, jag gör gärna mina egna grejer så. Men som att hjälpa till att bygga en pick-up Lupo, och det kan jag göra liksom. Mm. Men inte hela tiden. Nej. Då kan det lätt att man blir trött på det. Mm, mm. Ja, vad säger du då? Ska vi gå och testa det då? Vi provar. Engelska hjulet. Jaha. Här har vi plåt och här har vi ett hjul. Vad gör man nu då, Quintus? Nu drar du så här. Ja. Fram och tillbaka. Och vilken form vill jag ha då? Vad är liksom målet? Ja, nu kan vi säga att vi ska göra rundningen bak på din Lupo-pickup. Mm-hmm. I till exempel hörnan där liksom. Hörnan där liksom. Mm-hmm. Så, sådana ska man ju ha, va? Prova. Ja. Inte skär dig. Ja, det ser lite vasst ut. Ja, man när man ska in i plåten så kan man snurra så åker han in där. Sådär. Okej. Okay. Så man får ju liksom prova sig fram. Så får man ju liksom ändå, man får ju ändå liksom hjälpa till lite själv med, va? Ja, då går det fortare. Men egentligen ska bara hjulet göra allt jobb. Så beroende på hur mycket rundning så kan man ju byta hjulen här. Ah, okej. Okay. Ja. Så en sån här får du en lite snävare eller? Exakt. Ja, okej. Där har du ju sån, det är riktigt platt hjul där inom. Ja, det finns massor av allt möjligt här. Ja. Det är ändå lite... Det är ändå lite känsla så här. Det är ändå lite avkoppling. Och, så här kan jag tänka mig. Ja, det är det. Tänk att, att jag skulle fått göra detta på gymnasiet, men det fick vi inte sen. Nej, det var ju synd det. Då hade du varit proffs på det här. Eller hur? Ser ut som att du kommer kunna bygga den där pick-upen själv. Det tror jag inte. Jag har för dåligt tålamod, Quintus. Det ska gå snabbt om jag ska göra någonting. Vi får se ett proffs jobba nu då. Ja, men det var ungefär likadant sådär. Jaha. Det är inte roligare än så. Men det är ändå... Det kan ju vara ändå ganska gött att stå här. Om man vet vad man sysslar med. Ja, men det ser ut som att det gör så. Nej, det gör jag. Jag borde svätta lite på skevan så länge. vad ska jag göra här då? Med? Får köpa ett engelskt djur nu. Ja, jag har ju ett garage så... Men jag har ingen bil att jobba på. Då får vi göra den där pickuppen. Ja. Oj. Ja. Det blir ju någonting. Ja, faktiskt. Oj, nu pajar jag allt. Tyckte det var kul det. Ja, men det är rätt kul faktiskt. Nej. Vill du med testa? Inte. Det är väl kanske inte bra att jag ställer mig här. Då får man mer smak för det här. Köp ett engelskt hjul, hörni. Och så ställer jag där och bara ser vad som händer. Se vad som händer. Ja.
prova sig fram. Ja, precis. Nej, men då har vi början till pickuppen nu då. Ja. Se vad vi kan använda den någonstans. Ta med den där. Ja, nej, du får den. Du behöver nog den bättre än mig, tror jag. Nej, men det är ändå jag fattar grejen. Ja, faktiskt. Och den här, den bara väcker man och bockar, ja, plåt, bockar liksom. Ja. Ja, ni får hem och bygga mer custombilar, har ni. Mer plåt. Mer custom mot folket, som man brukar säga. Ja, men det tycker jag. Vi får åka hit flera gånger. Ja. Och så får vi kolla till den här duetten. Ja. Se vad som händer med den. Det får ni göra. Ja, nu ska inte jag repa lacken här. Ja, men det är Quintus. Tack så jättemycket för idag. Tack. Och så får ni kommentera vad ni tycker om att vi ska bygga pickup. Säg vad ni tycker om det. Ja. Säg om ni har något roligt projekt i garaget med. Och så tycker jag att vi ses nästa gång när du har kommit en liten bit på pickuppen. Eller duetten då. Duetten, ja, vi får se. Ja. Vi ses nästa gång då. Ha det gött. Hej då. Hej då. Har du gött eller... Som vi själva är också som människor. Mm. Man ska bygga en bil som speglar sig själv. Ja, men så får du faktiskt. Vara.